känns som att det är Terrios och You Will Call. Och det? Yes. Och vi kör en online på X-Force. Och vi la upp en video innan, men den blev helt failad. Jag råkade säga fel och musiken var kvar och sånt. Men bara, det är många som, eller Villa och Kalle har varit på mig för jag sa fel. Men den där farmen, den är X-Ways och Wilhelmskis, eller Willes och Calvins, eller Willes och Kalles farm. Inte min och Willes. Yep. Och här är Joels hus, ifall ni inte såg förra videon. Han har förbättrat det lite nu. Och gjort en mine. Kolla den. Ja. Den är ascool. Jag fixade lite där uppe, men det blev sådär. Han har typ kommit lika långt på en dag som jag och Wille gjorde på flera veckor. Men... Mm. Mm, här är hans lilla mine. Inte så mycket mer att visa, men... Där nere finns det saker. Aj då. Säg inte att du spanade långt bort. Main staden bara... Mm. Gjorde du? Nej. Men ta inte mina saker. Jag var i, jag vet inte vilken level jag var i. Jag tror jag var i hög level. Så ta inte mina saker. Ja, men man får inte tillbaka alla level, bara så du vet. Nej, jag vet, men man kan få tillbaka typ max hälften av dem. Ja, men jag har i alla fall 10 level, jag kan enchanta något åt dig. Nej, vad fan hade du satt kobold där för? Vadå? Jag skulle hoppa ner på stegen så hade han satt en cobblestone mitt i allt. Och du dog igen. Oh, halvt HP. Ja, i alla fall. Jag tror jag får lov flåna hans eller Willes enchantment table, eller? Ja. Var det inte hans, eller? Eller var det hans? Jo, det är Willes, men... Oj, nu har han stängt dörren bara för att han inte vill att vi ska gå in. Det finns en hemlig väg. Du, igår när jag körde lite, mm-hmm. Då var jag så här ute, så kom det skeleton. Mm. Och så var din dörr öppen, så sprang jag in i ditt hus och skulle stänga, men det var så här. Alltså jag kunde inte stänga, så jag satt såhär glas där. Så jag bara såg hur de försökte ta sig in, men... Mm. Panic room. Jag har ett eget panic room när Villa jagar mig. Det händer ganska ofta, så jag springer ner dit och gömmer mig. Ja. Ah. Hur ska jag komma in i hans hus nu då? Jag tror det borde vara åt south, åt hans hus. På sidan av hans hus åt south så finns det en litet hål i marken. Typ som en vägg in där netherportalen var, du vet. Alltså en stensak? Nej, det är bara ett hål. Nej, vänta. North-sidan av huset. North-sidan av huset och så ska du kolla mot south. Vilket är det? Är det F3? Ja. Nej, F2. Och sen ska du kolla åt 0. Eller jag kan visa, det är svårt att förklara. Ja, gör det. Jag har 10 levelar. Jag kan egentligen samla lite mer levelar. Hoppa. Ja, tack för leveln. Jag skaffade lite arm nu också. Här då. Oh. Sneaky way. Yes. Hur har han fått tag i en ender chest? Dödat endermans och huggt obsidian. Hur gör man en ender chest? Man behöver 8 obsidian och en eye of ender, tror jag. Shit. Alltså jag tror det var omöjligt att ta sönder. Ja, nu måste jag ge en då måste jag utdöda endermans, annars kommer han banna mig. Men jag har några man behöver blaze powder, det har jag, så jag kan fixa. Nej, jag fixar ender, alltså det var jag som tog sönder, så jag måste fixa det. Jag fick har typ jättemånga ender pearls. Ja, okej, om jag får låna kan du få en potatis av mig. Ja, det behövs. Oh, en sån där. De där ger extra mycket gear. Ja, ge mig en ender pearl sen. Jag måste hitta några, chilla på Ola. Alltså jag tror nästa gång han så här, eller när han ser det här kommer han göra en sån här typ TNT-trap. Så när jag går in kommer han spränga mig. Då ska man sitta där och bara assassination. Ja. Eller jag har inga ender pearls. Jag trodde jag hade det.
Va? Mm. Jag, ja, typ jag får gå ut och döda Enderman. Jag har kastat iväg dem när Will har jagat mig. Men jag ska fixa här. Nej, inte Bane of... Den gillar jag. Den är bara bra mot typ spindlar och skeletons, inget annat. Protection 1. Okej, det här är ganska bra. Men nu måste du dra ut och döda Endermans. Ja, döda allt jag ser, ja. Ja, här kommer jag inte ut. Vet du vad Endermans spånar? Vänta, du får följa ut. Ja, bredvid fårfarmen. Vänta, där fanns det. Två stycken. Ja, du får följa med mig på jakt. Vänta, det är två Endermans här. Jag ska döda dem. Jag fick en bow av en Skelebro. Skelebro? Mhm. Nu ska jag säga som mitt Bane of Athro. Bannen av atropoderna. Oh, two hitter. Vart är Endermans nice. Då? Var är fårfarmen? Fega pr- det där fänsen som bara är helt tomt. Ah. Vad skakar du för? Vad sa du? Men Endermans bara står och skakar. Oh! Där var du, ja! Jag såg en Enderman, shit. Ja, men de håller på... Nej, en står uppe på ditt tak. Vi får bort han därifrån. Så, nu är han här. Jag tar han! Men de har typ... Fegisar. Det är för att du har fire aspect, då blir de helt galna. Och jag typ uppdrar sig iväg. Det är samma sak när det regnar. Fick du en? Nej, jag har inte fått någonting. Jag har fått en bow som är helt söndertuktad. Mhm. Mhm. Okej, vi måste hitta det här innan vi kan avsluta. Ja, där är den ändå. Gått från 0-0. Så här. Inte vunnit någonting på det. Enderman. Oh, den där tar jag. Nej, slå han inte. Han kommer till. Jag tar med en pickaxe. Lacka pickaxe. Vad gör du, zombie? Oj. Varför slår var du mig? Där är han. Han kommer. Teleporteringsnörd. Här är han. Så fort han nuddade vattnet. Lol. Blup. Akta i creeper. Ingenting. Men han dog inte. Han bara fegar iväg. Nej, jag såg att han dog. Nej, han dog inte. Han teleporterade, så han blev röd som teleporterade så. Okej, vad är det igen? Jag går upp och kollar. Mhm. Och för ni som undrar hur Joel Karl kom in på servern har jag inget som helst svar på. Jo, jag vet. Mhm. Nej, jag säger inte. Eller jag vet, jag kanske har en liten aning, men jag vet inte ifall jag ska säga det. För jag har en YouTube då, jag vet inte faktiskt. Nej, jag tror men det var bara typ för att jag kände dig. Ja. Så men det känner, alltså det inte att göra. Och sen är han schysst. Adda och Simon Hugo. Tycker också han är schysst. Ja, adda Hugo på Skype också. För om jag kanske... har över 100 kontakter så... Jag har över 500 kontakter. Jag vet, men du är kung ju. Lol. Och sen har ju du några fler prenumeranter än mig. Okej, okay, men i alla fall bara några. Sitta en Enderman. Ja, oh, yes. Attack. Go. Pickaxe mode. Trollolol. Shit, vad skadar. Trollolol. Nej, skjut mig inte. Jag skjuter han. Så han åker iväg hela tiden. Och där kom han, ja. Han står i dig. What the plurb. Så jag tog han. Fick en ender eye. Eller yeah. Hur man gör sådana den eye nu då? Jag går in på Minecraft Wiki. Jag tror man behöver så här blaze powder. Jag tror det, så jag testar det. Oh shit! Oh, det här var nära på att jag dog. Men du springer in i ditt hus. Öppna för mig, jag kan inte komma in annars. Här har jag några blaze rods. Kan inte du göra så jag också får vara inne på din sign? Jo, ska fixa det. Minecraft. Och jag hade rätt. Whoop. Ge mig obsidianen. Vadå, hur kunde du veta? Jag vet inte, jag bara gissa. Ge mig obsidianen. Okay. Va? Var det 8 stycken? Ja, bra. Mm, jag fick 8 av den där. Mm. Så, nu har vi en ender chest. Ge mig den. Jag måste sluta ut den. Okej. Okay. Out of my house.
Du får följa med när jag sätter ut den. Okej. Okay. Tänkte jag failar när jag sätter ut den, då blir det inte så kul. Då, innan du ser sönder får vi skaffa en silk touch pickaxe. Så den inte går sönder. Den satt bredvid hans säng, va? Ja. Bredvid hans kudde. På den northiga sidan. Bra jobbat! Fast den satt inte där, den satt här! Oj då! om vi flyttar på hans säng kanske han inte märker. Eller så, nu kommer han inte respawna där. Men han, du, han har sovit... Hörrni, vi tar sönder hela huset och flyttar liksom varenda gång. Ja, vi flyttar. Så kommer han inte märka någonting. En liten timelapse liksom, ja. The moving house. Fast hur ska vi få bort dörrarna och skylten? That's... Ja, men de... alltså de typ springer vi bort. Ja. Hoppas det... Nej, just... Simon har gjort så man inte kan spränga med TNT. Okej. Okay. Så det går inte ens att göra TNT. Vad ska vi göra nu då? Vilket? Har du varit uppe någon gång och kollat i det coola huset? Vilket av dem? Det här. Det som är... Där uppe. Det är typ palatset där uppe. Den som har en trappa bredvid sig? Ja. Ja, det är Jontes hus. Du ser den där lilla som är bredvid det? Har alltså... du visat hela din stad? Ja, det har jag. Jag har gjort en let's play när vi byggde det där uppe. I alla fall. Men du, skulle inte du ha någon tävling såhär man kunde vinna en shoutout? Jo, men det är två som har deltagit och... Ja, vadå, du kan inte svika dem som har... Du kan inte svika dem då. Lägg bara den bästa i din subbox. Okej. I typ en vecka eller en månad eller vad det var. Jag kommer inte ihåg. Men min 200 sub special kommer också snart. Vad ska du göra då? Giveaway? På ett kit? Yes. Vem ska köpa det? Lite mer information om det sen. Yep. No. Vänta, vad heter det? No spoiler. Men jag tror vi får avsluta klippet här. Nej, det här är inte alls. Okej, jo. Det har nog gått ganska lång tid, men... Jag bara letar efter en Enderman. Vi ses i nästa video. Och så har vi lite mer kul med Joel. Den nya spelaren på servern. Ni får ha det så bra. Hej då. What?